Men nu är det dags för kvällens nästa artist. Och vi har någon som är här för första gången på Stockholms Group. Och det är Jonas Erik Berglund. Yes! Och han tog med sig sin kompis med saxofon. Och det är Fredrik Mattsson. Så en varmt välkomna till er! Jag vill inte att du ska göra som mig. Du är unik och måste göra din egen grej. Varför döma eller klandra när vi kan inspirera varandra istället? I stället.
istället. Och jag vill inte att du ska göra som mig. Nej, nej, nej. Du är unik och måste göra din egen grej. Ja, ja, ja. Varför döma eller klandra? När vi kan inspirera varandra. Och jag skulle bli väldigt tacksam om alla kunde lyssna lika koncentrerat som om det vore en radioteater. Och absolut inte skratta. Det knakade i den mångbelysta sängen.
ögonblicket innan klimax. Vi ska till Desdemona, jag kommer strax. Varpå hon tassade ut i tamburen. Jag såg hur hon fingrade fram luren. Och hela min värld den rämnade med ett då. När jag somnade stod jag kvar i skenet av syn. Smart på telefon. La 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 la. La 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 la. Thank you.
Yeah.